Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här, ja, det är ju The Hunter, Call of the Wild. Där jag tänkte jaga lite coyote. Vi ska ha två stycken för ett uppdrag. Så att vi ska 1,25 km ditåt och se om vi hittar någon. Sist hade vi massa coyotes på natten. Men sen så strulade det till sig när jag skulle försöka få blacktail och sånt här nere. Det gick sådär. Men vi ser vad vi hittar idag helt enkelt. Nu hade vi en mail blacktail så vi kan liksom passa på, tänker jag, och ska ta den. Han hade ett mating call nu. Vart var tuten? Eller tuten är det inte, men ser man någonting där? Det var det inte. Det där vill vi ha. Ja, det blev ingen blacktail, utan vi sköt lite ankor istället. Och så nu så... Fan. Jag kollar ju på honom, men han svarar inte av sitt... Gold i alla fall, det där var... Det var faktiskt 17,4, det var en helt okej. Han fick problem när han var under vattnet. Jag tog den andra vägen då. Där. Hallå så. Silver. Ja, pengar och pengar. Vacker då, ska jag hitta en diamantanka, va? Eller skrämt. Där har vi en blacktail. Men har du någon killpolare med dig då? Här kör vi på dig. Oop. Hör den nära nu. Där. Tur att jag inte sköt. Det är träd i vägen. Kula. Siktar för lågt, va? Kändes som det inte blev superbra träff, men det tror jag det blev. Det blev nog lunga. Det var inte målet, men jävligt bra träffen då. Bonk. Jag trodde det var värre. Ja, det är bara att fortsätta gå här och se om vi hör någon coyote. Här är vi coyotes spår i alla fall. Den level där var bortskrämt sedan länge i med mitt fangande. Utan att bajs. Är det en nidsom på natten? I alla fall det är bra att ha. Är du förstoppad eller varför bajsar du inte? Här så. Very old. Okej, då kan vi skita i den. Jag har en feed zone, det är tydligt här. 03. Här har man en liten stackare.
Jag tror den där var finito. Skitbra skott i lunga och ryggraden. Det där är perfekt. Smask så är det. Det är lite färsk skivåterbajs. Man talar om trollen. Undrar om jag skrämde iväg den här nissen. Tycker coyotes och jackals och den typen av vilt är jävligt svårt. Ja, vet du, när ni jagar, använder ni Needzones eller ni gör som mig och springer runt som en dåre så här och trackar? Vad tycker ni är bäst om att jaga? Jag funderar på om vi ska använda de Needzones som vi fanns här nere nu så att vi letar reda på en stuga. Gör en natt, för då kan vi kombinera det kanske med pangandet av Blacktail Whitetail här. I think so. Och så. Har du någon polare någonstans och kanske en hane? Det var trevligt. Hallå så. Ingen med horn. Det är en bra spot i alla fall att stå på det här. Är du en piebald? Eller bara skugga? Nej, bara skugga. Kula. Där har vi dig. Hallå, så. Och där ställer du perfekt. Självklart, jag tänker ta... Nej, sula! Ah! Ah! Så jädra dåligt skott. Där, kolla där. Fan vad illa att jag ens tar skotten. Jag får skjuta lite, det är kul. Inte en dödspluppen. Jag hade bara tagit lugnt sett dem där. Tagit lugnt, gått ner här istället. Och bara skjutit dem sen kanske. Så hade alla mått bättre. Än en till flock. Kan man skjuta igenom saker och ting? Vi ska se. Den dog i alla fall. Två pluppar. Jag ska jaga coyote. Det blir inget.
Där står du som ingenting har hänt. Ta väl det också bara för att du kan. Boom. Chakalaka. Sånt där är det skönt när det bara puff bort. Också så här bra skott. Smack. Det funkar att träffa något annat här. Vettigt alltså. Bajs. You are blood. Huh. Who are you and where did you go? Där ligger det. En silver. Thank you. Är det? Oj. Hur blev du träffad? I rumpen. Också en silver. Lite större. Alltså. Perfaskott. Check. Ja, då har vi skadeskjutit en del. Det var ju dumt. Men. Ursäkta. Uva, ni skäller då. Kan vi få se en av er också? Där va. Roosevelt Elk. Flocka. Försöka ta det lite lugnare nu. Men var är alla hanar? Okej, nu har jag satt klockan på 21.00. Och sen så ska vi lasta av oss lite grejer. Det som vi inte behöver. Och det är till exempel 22an och pistolen här. Och drillingen också. Och sen tar vi med oss ska vi se. Hur mycket kostar du då så? Och hur mycket kostar tältet? 6 kostar du. Då behöver vi slänga 4. Ammo väger lite. Ta bort ammon som vi inte behöver. Vi se. Den där räcker ju till mesta men inte till Coyote, så vi måste nästan ha den. Ja, 243 får vi köra ensam då. Så tar vi med oss ett tält. Så. Nu jädrar. Nu jädrar. Vi ska bosätta oss här. Resten av natten. Nej.
Okej, okay. Börjar vi så här. Att vi sätter upp ett tält här. Jag för mig också att om man sover i egentligen vad som helst, så att allting i närheten, om det är ett par hundra meter, försvinner. Det spånar inget. Men rätta mig om jag har fel. Och här kan vi då ändra tiden, vi kan köpa ammo och så vidare. Sen då. Vi sätter ut en liten bunka. Här då kan vi stå och vi syns inte lika bra. Så vi ska inte ha night vision kunna skjuta fräset. Och det som är bra då med tältet, att jag springer bara till tältet, hämtar night visionen, så är det klart. Då kan jag slänga ut de här. Och sen tar jag med mig M1-an. 36 ammo. Night vision scope. Centrum eliminator. Och en sån. Vi börjar med det. Night vision och night vision, binoculars, rangefinder med night vision. Puff. Kan jag köpa här också, för i så fall skulle jag vilja ta. Vad kan vi köpa? Whitetail kan vi inte ta. Och inte blacktail heller. Okej, okay, skitsamma. Vi börjar med Dion. Let's sitta på pass ett tag. Jag tänkte sitta en halvtimme i alla fall. Det har jag tid med idag. Vi ser om det ger något. Ja, kära tittare, har ni något tips på hur jag ska lösa det här? Nu har jag ju stått här ett tag, va? 20 minuter ungefär och inte hört eller sett någonting. Jag har också gått och ändrat tiden till 23. Så det kanske inte spånade saker då, I don't know. Men jag har fått panga lite idag i alla fall. Även om jag inte pangat det jag vill. Panga. Så jag tänkte köra en kvart till ungefär, så får vi se. Men det är mysigt att lyssna på ljuden. Ska vi läsa nyheter så länge? Ja, kära tittare, nu har jag suttit här en halvtimme ungefär. Och jag har hört en coyote här borta och en whitetail där. Kallat på dem, ingen har kommit. Har du några tips så lämna gärna dem i kommentarerna. För att nu är det dags för mig att avsluta det här. Så får vi fortsätta någon annan gång. Det börjar regna också och det är så jävla dimmigt. Så att det är svårt att se någonting med night visionen. Så är det. Det bara ler så glad ut.
the warning call. Ah, jag ligger i vinden. Jag ser ingenting. Den är väl ganska nära ändå. Kom istället. Jag har lite deo på mig då. Ja, det här blir svårt. Oh, tack så jättemycket för att du har tittat. Lämna gärna en tumme upp om du tyckte om det här. Glöm inte prenumerera om inte det gör det. Vi ses imorgon och då blir det helt annat. Ha det gott nu. Hej då.